Hejsan! Christian Hedlund heter jag och du är varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Barnen har TVn, som är en YouTube-serie för dig som är småbarnsförälder och kanske nattar barnen och behöver någonting att titta på under tiden. Eller bara är barnförälder, ja det brukar man väl vara. Bara är förälder och inte vill se till exempel filmen Frost för 71 miljonen gången för att barnen sitter och tittar på den, utan du vill titta på någonting annat men ändå liksom ha koll på barnen, så du sätter i lurar och tittar på någonting, så är det här en serie för dig. Och det är tredje avsnittet i min genomspelning av Last Day of June. Vill du se de tidigare delarna, vilket jag rekommenderar för annars kommer du inte förstå någonting av det här, så finns de i en spellista här på kanalen, eller så har du sett ett kort flasha förbi här ovanför, men kika på dem och så kan du fortsätta kolla sen. Roligt att du är här. Vi sätter igång direkt. Hej! Innan jag fortsätter vill jag bara passa på och tacka för all den feedback jag har fått på den här serien. Det är fantastiskt att se. Alltså när jag skapar YouTube-serier så försöker jag ju skapa någonting som jag själv vill titta på och någonting som jag tycker saknas på YouTube. Och YouTube handlar ju mycket om klickiga rubriker och material där det skriks och skrattas under snabba klipp. Jag har gjort den typen av video också, du vet min serie PubG-äventyr med Hedlund och Erner. Det finns en plats för de klippen också, men det måste finnas en plats, tänker jag, för lugnare klipp som inte är liksom, åh, det ska gå så fort, det ska skrikas och gapas, utan någonting som är anpassat för småbarnsföräldrar eller föräldrar som vill titta på någonting lugnt. Och feedbacken har varit enormt fin, så tack så jättemycket för alla de kommentarerna. Det är häftigt att känna att även om det inte är det här, den här serien aldrig kommer locka någon miljon publik, så är det väldigt häftigt att se att det ändå finns en liten publik för det. För personer som är ute efter samma typ av material som jag. Och det måste också få ta plats. Det är ju det som är styrkan med YouTube. Att inte ha linjär tv som säger nej, men det här kommer aldrig slå. Det spelar ingen roll om den här serien slår eller inte. Om en person tycker att den är skön att titta på, så är det minst. Så tack så mycket. Vi kör vidare. Så nu börjar jag om dagen, gissa. Styr jag nu? Ja, det gör jag. Oj, vad nära kameran var. Åh, vad mysig den här såg ut. Om du vill ha ett nytt skrivbordsunderlägg till datorn så kan du ju ta ett print screen nu, för det här var ju jättemysigt. Så jag gissar att nu har vi gått pojkens perspektiv. Oj, hjälp, vad tajt det var överallt. Kan jag vrida kameran? Just det, jag kan vrida kameran. Jag tror det var fasta kameravinklar. Jag hade helt glömt bort. Jag har gått någon vecka sedan jag spelade sist. Ska vi se här. Just det, maten. Det är fortfarande stängt i kylskåpet. Aha, han är inte intresserad. Han vill in här direkt. Jag tänkte att jag skulle försöka, där är pojkens tavla. Jag tänkte jag skulle försöka titta på den där tavlan sen, den som, ja du vet, jag valde fel i omstarten. Men det tar vi sen, för här händer det någonting. Hoppla. Laddningsbil. Såg du? Nu när... Ah.
Alltså, ah. Alltså, men... Det är flera som har skrivit till mig som har sagt att de var inte beredda på att det här spelet skulle vara så obehagligt som det kunde vara. Och det var inte jag heller. Det sa jag ju redan vid första jumpscaren där i första avsnittet. Men den här stämningen är ju väldigt tjock. Och det hade jag nog inte förväntat mig. Men det jag ser nu är att vi ändrade utgången av det som hände. Så pojken tappade inte bollen och satt mitt i vägen. Men då hände någonting annat förmodligen. Och då kom den här, om det är systern eller vad det nu är, som tappade lådorna. Och så skedde olyckan i alla fall. Åh nej. Vet du vad jag inser? Ja, det jag och min kära vän och kollega Linn pratade om det här. Du har sett henne på kanalen här förut säkert. Vi pratade om det här att det finns nog en risk att sensmoralen i den här historien blir att du kan inte ändra det som händer. Förstår vad jag menar? Jag vet inte var det tar vägen, men det känns... Åh, nu kramar det om hjärtat. Det gör ont. Och jag tror att... Det här är ju inte bra. Men jag har alltid varit en känsloperson. En känslig människa. Men sen jag blev pappa... Jag vet inte. Det är ju någonting. Jag är inte ensam om att känna att man blir ännu känsligare. Jag vet att min fru känner det också. Det är så här, framförallt om det kommer nyheter om barn som far illa. Det är så här, alltså det gör så ont. Åh, usch. Det är bara skär i själen. Så, okej. Det blir väl gråtfest som småningom här. Vi får se. Ja, det såg så varmt och skönt ut där. Mm. Är det barnkläder? En liten body. Alltså förlåt, men bodys på bebisar. Första gången man knäpper dem, det är ju som en Rubiks kub. Varför är det så mycket knappar? Det sätter sig, det blir ju helt logiskt till slut. Men första gången är så här, vad fan gör jag för någonting? Så upplevde jag det. Vad är det? Okej, det här kommer bli jobbigt. Alltså jag skojar inte, jag skojar verkligen inte nu. Och det är inte för någon så här dramatisk effekt på YouTube. Men det här... jag trodde inte att det skulle ta tag i mig så här. Men det här är... Om du hör gråt så är det inte i spelet. För att det är min 7-veckors dotter som får mat utanför dörren. Min fru är med henne just nu. Men, och jag ryser. Det här kommer bli jobbigt. Vilken tur att jag har dig som tittar på det här. Är hon på väg att föda nu? Där borta var den och hit kommer jag inte. Vad är det där då? Jag vill dit upp. Kan man åka igenom här? Hur kommer man dit? Kan man åka runt? Ja, det kan man va? Kan man ruscha? Kan han? Ja, ruscha kan han inte göra. Spring. Öppna upp här. Då skulle jag se den där borta innan jag åker. Nej! Jag åker förbi här. Jag måste åka hit först. Nej, det går inte. Jo. Skit. Det är massor med minnen där borta.
Vad fan, har han boom på tomten? Han kanske heter det. Boom. Och allting är en ordvits rakt upp och ner. Oh, I laugh because I hurt. Men innan jag tar den här, jag måste ju dit bort. Om det inte dyker upp, det är så att det låses upp och jag ska hit. Där kan jag inte åka. Usch, usch, usch. Ja, här. Nej. Nej, jag kommer inte dit. Jag kommer inte dit. Eller hur? Nej, det är massor med bilder som jag vill se där. Kan jag åka igenom hur? Kanske. Nej. Ja, oj, åker vilse i mitt ena hus. Nej, gick inte, okej. Det är ju det, det är ju inte så jättemycket spel det här. Det är ju mer en, som sagt, en interaktiv historia. Och den är ju väldigt, nej det gick inte. Den är ju väldigt flaskhalsad. Så att du kan ju verkligen inte göra några stora utsvävningar. Här kan jag inte åka heller. Och där borta är en grind. Kom igen, boom. Här, boom. Nej, men där är det öppet, eller? Ja, titta! Det här kan gå vägen. Jag vill se alla de där. Oh, titta, det är fler! Ja, men den här har vi sett. Aha! Den öppnar upp olika delar av trädgården. Då är jag med. Här har vi ju varit förr. För det är väl samma? Ja, där är den, där är den. Okej, okay, ja, men då kommer jag kunna se dem där sen. Titta! Ah, okej, okay, då är jag med. Då känner jag mig lugn och trygg i att ta det här kortet och sätta igång story-delen. Åh, det här blir jobbigt. Okej. Okay. It's going to be tears. Måste vi in igen? En otroligt spöklik känsla på, om du tänker på musiken och allting här. Usch. Men fantastiskt. Men usch. Ja. Okej. Ja, definitivt. Jag kan också tycka om den här typen... Nej, jag ska inte prata nu. Jag kan tycka om den här typen av YouTube-serier där det faktiskt finns en röst som närvaro. Klockan tre. Men som inte tar över och pratar hela tiden. Oj! Det var inte en syster, tror jag. I så fall blir det väldigt konstigt. Oj! Det var inte alls vad jag förväntade mig. Styr jag henne nu? Nej, det gör jag inte. Är det ett ex? Är det hon som är mamman till pojken? Har de flyttat isär? Svara! Ta på dig hatten och gå ut och ge mig svar. Frågan är om hon har varit hemligt kär i honom.
För de var inte tillsammans på några bilder, stackarn. Kavla upp ärmarna utan att kavla upp ärmarna. Åh, nej. Spelet på sitt sätt. Det gör en del riktigt häftiga grejer. Enkla medel. Som ändå inte är så enkla. Det är enkla som är det svåra. Tack så mycket. Jag kommer här med kloka ord resten av veckan. Nej, men förstår vad jag menar? Det, och sen det här att när jag inte rör någonting så börjar kameran åka lite grann. Det gillar jag också. Fint grepp. Let's burn it! Nej. Let's burn this shit! Oh, I can't handle the feeling! Okej. Okay. Ska gå ljuset lite här. Oj, skön skugga. Hejdå! Jag vet inte vad hon tog vägen. The end. Haha! I'm back. Nej. Men då når du inte. Ja, man kan gå hit bort. Oj, hon har verkligen packat ihop allting. Oj, det där var fint. Är allting packat här? Ja. Jaha, titta, jag kan ställa ifrån med den. Men alltså, den som bodde här innan eller installatören av telefon är riktigt rövhatt. Taskigt, kolla! Det är helt omöjligt. Ja, nej, det är det inte. Men den är helt... Jo, det är ju en kamp så fort man ska ringa. Jag ska ringa mormor. Det där funkar inte. Så. Se om man kan interagera med trädgården på något sätt. Oj, vad tungt det var. Frågan är om jag ska... Dit ut ska jag, eller hur? Se om jag kan gå någon annanstans. Nej, jag kommer... Jag förstår tanken med att begränsa spelaren, men det blir helt ologiskt i en värld. Så här, jag ska gå ut genom min trädgård och så bara alldeles för högt staket. Och dessutom låset bara på ena sidan. Förlåt, jag ska inte förstöra illusionen. Åh, vad fint med löven som föll. Jättemysigt. Aha, I know. Just det, jag måste ha lådan. Jag ville bara kolla vad prompten var. Förlåt, men springer man så här? Kanske man gör i högklackat i och för sig. Jag vet inte om det är högklackat. Jag känner inga kvinnliga vänner eller bekanta som springer så här. Mm.
tänkte på att hon har rosa band på hatten och rosa. Det är lite sån där, det är en sån grej som jag och min fru har tänkt mycket på. Vi är inte så där eller vi ska, jag skulle säga att vi inte alls färg nördiga när det kommer till, bara för att vi har fått en dotter så ska hon ha rosa. Vi är helt så här, tar på sig de kläderna som passar. Speciellt nu när hon är så liten så spyr ner allting. Så det är ingen idé att hålla på och kämpa något extra med massa kläder och grejer. Men jag vet inte, jag har jättesvårt det där bara. Ska hon ha ett rosa hårband för hon, så att man ser att hon är tjej? Det spelar väl ingen roll. Så får hon ha på sig vad hon vill sen. Men det känns väldigt mycket som en sån här... en grej för vår tid, föräldrar från vår tid, att vi är mycket mer sådär, men man gör som man vill. Och oj, min son ville ha på sig en ballerinakjol till dagis, ja men ha det då, vilket är skönt, vi utvecklas som samhälle, och det är väl också en bra grej, en reaktion på vad som händer på många platser i världen just nu, och det vi ser med det här underliggande, bubblande, negativa i vår värld som vi har, som har kommit upp till ytan, och helt plötsligt så är det som att alla kryp under mattan är framme. Då blir det som en motreaktion att vi faktiskt växer som människor också, som samhälle, och det är ju, det är positivt. Och som Bill Maher sa, vi växer ju ständigt, det är bara att titta på bilder från 80-talet. Vi blev klokare och insåg att det är inte snyggt med 2 meter breda axlar. Det här känns ju inte så bra. Jag kanske måste... För att hon kommer ju ha... Ja, precis. Jag tror jag behöver en kratta eller någonting. Där ska den stå. Okej, då kanske behöver en kratta eller köra fram bilen. Oj. Jag har inte sett det här huset. Och nu som bor där. Inga hundar i rabatten. Nej, det kan jag köpa. Här bor Bom. Nu, åh. Det här är osäker här borta. Med geväret. Gutphysics.se. Här kan man inte komma någonstans. Här är han. Men lugna dig, gubbe. Nej, vi är här. Greet och så bara, nej. Surkuck. Surkucken vill vi inte hälsa på. Nej, där borta. Och den här bron har jag inte gått på heller. Här är ju vägen, ja. Fint. Vad är det här då? Nej, det här verkar vara hans story. Eller, nej, det är pojken. Den är vit den där, så den kommer jag inte åt. Kanske skulle jag sprungit hit tidigare. Alltså, skjutgalning. Där kommer jag inte in. Den där kommer jag inte åt. Där borta är en blå. Där är den, gubben. Vad är pojken då? Är han uppe i träkojan eller håller han på att träna på basket? För det borde han ju definitivt göra. Han kanske är där uppe. Oj, vad stort lås de... Eller såg den ut så här förut? Jag tar den där. Kan man gå in här? Spela basket. Hon kanske är bättre på basket. Svårt att vara mycket sämre än vad pojken är. Eller finns han ens? Vänta, finns han ens? Jag tänkte på minnesbilderna. Så mycket frågor. Ge mig svar. Ge mig en kratta. Så här. Här var det öppet, så dit går vi. Jo, jag hör ju honom skratta. Om det inte är så att han spökskrattar. Här är han! Nej, men! Ja, så i den här versionen av historien så leker de. Just det, för då fick han ner... draken och kommer inte springa ut med bollen. Just det. Jaha, här var ingen idé att gå. Speciellt inte i de här dojerna. Du är inte rustad för att gå här, min vän. Jag måste stjäla en kratta någonstans. Det är någon som har en kratta. Den här gubben borde väl ha en kratta.
Vi får se vad hon säger. Jag förstår, nu ska vi se väderkvarn. Det där är stora mansionet. Vi är där nere. Ja, ja, jag letar vidare. Och här kommer jag inte in. Nej. Kratta? Eller ska jag bara köra bilen? Det kanske är det jag ska göra. Kanske håller på för mycket. Och krångla till det. Och är det så att du sitter och tittar på den här och såg att jag ska hoppa in i bilen på något sätt och håller på att bli tokig nu, så ber jag om ursäkt. Okej, men nu har jag gått över det. Det kanske är en katta där borta. Där borta kom jag in där. Nej. Kratta. Sen kratta inomhus. Inomhuskratta. Vem får vara en kratta inomhus? Boom. Okej, okay, nej, jag hittar ingenting här. Så då kanske jag ska bara in i bilen. Nej. Det är svårt. Och här kan jag inte hoppa in heller. Det känns som att jag missar någonting. Det där går jag inte. Här kan jag gå runt från andra håll kanske. Var det inte svårare än så är det. Nej, ja, det var det. Här kanske finns en kratta. Där är en kratta! Hur missar jag den? Kan man hoppa över bomen? Ja! Ställa lådan. Känns dumt, men... Med ömtåliga grejer, men det kanske... Ja. Den tar vi. Tänk inte kratta upp allt. Eller? Aha. Nej, nu börjar min toknoggrannhet här. Nu måste jag kratta alla, eller? Är du likadan när du spelar spel? Så, kratta. Har vi mer löv? Jag måste kratta upp allt. Vi går och tar det här först. Fint ska det vara. Tänk om jag var så här noga med min egna trädgård. Det är jag definitivt inte. Det tar 10 minuter, bokstavligen 10 minuter, att klippa min gräsmatta. Men ändå så drar jag mig tills det typ är... Jag kan möta Dr. Livingstone ute bland liksom maskrosorna. Vet inte, det är nog fel. Och där kan jag inte sätta lådan heller och komma igenom. Okej. Okay. Får jag inte en achievement för det här krattandet, då blir jag besviken. Löven är borta. Fick ingen achievement. Krattar upp alltihopa? Nej, det gör vi inte. Så. Och så ska vi se. Tungbom. Dumbom. Alltså... Nej. Oh no, you didn't. Som en som precis nyligen tagit körkort. Typ 3 månader tillbaka. 2 månader tillbaka. 2 månader tillbaka. Då måste jag säga att det här var ytterst oansvarigt. End the day. Ja. Ja. Det är väl bara det att göra. Det känns inte bra. Det känns inte bra. Ja, hon flyttar. Hon klarar inte av att bo kvar bredvid honom. Att bilen sjönk ner lite när hon klev in. Så en skön liten detalj. Så enkelt men ändå så effektfullt.
släppa på bromsen, eller gasen, det kan jag. Kör lite lugnt. Nu tar vi det lugnt. Kan jag bromsa? Nej. Åh. Nedrigt. Vi måste ju se hur vi kan ändra på det här. Men det gör vi i nästa avsnitt. Tack så jättemycket för att du kollat på det här. Du får hemskt gärna komma med feedback om du tycker att avsnitten är för konstig längd på. Men jag försöker hålla just det här så att man får ett avslut emellan. Och jag tror en halvtimme ungefär, beroende på, är bra. Det går ju att pausa naturligtvis, men det blir... Jag vet inte, det känns som en lagom längd. Kom gärna med feedback annars. Och hoppas du kommer tillbaka till nästa avsnitt och ser hur det här går. Var det tar vägen. Tack så jättemycket för att du tittade. Och kom ihåg att ta hand om dig. Ta hand om familjen och om barnet du har nattat sover nu. Ge den en extra puss. Och så hoppas jag som sagt att vi ses i en video framöver. Må så gott. Hej då.